Han har varit i fokus länge, Gunnar Brock. Han har varit koncernchef för både Alfa Laval och Tetra Pak. Men efter 35 år i topp på olika bolag och runt 150 dagars resande varje år är det dags att stanna hemma. Jag kommer att ägna mig åt verksamhet som förhoppningsvis kan dra nytta av det jag har lärt mig under alla de här åren. Men även kanske en del helt andra typer av verksamheter på mer frivillig väg. Och vad kan det vara? Ja, det finns kanske inget som är helt bestämt, men jag har ett intresse för barn som har det svårt. Jag har sett och följt sån verksamhet under många år. Jag har en dotter som är barnpsykolog och jag ser hur många barn lider även i vårt land. Så att det kanske finns någonting man kan göra inom det området. Gunnar Brock väljer att lämna mitt under brinnande finanskris och lågkonjunktur. Under Atlas Copcos kapitalmarknadsdag i december förklarade han att de kontinuerligt anpassar kostnader och kapacitet efter marknadsförhållandena. Är det inte lite svikigt att lämna nu? Ja, det kan man naturligtvis fråga sig. Det kanske varit bättre då att lämna för ett år sedan när allting var bara bra. När jag lämnade i juni så tror jag det mesta är gjort för att parera där vi står idag. Och sen framtiden ger senare får ju Ronny Leten då naturligtvis. Efterträdaren Ronny Leten är belgisk medborgare och arbetar idag som chef för kompressorteknik. I think what I need definitely to carry on is what the programs we have started to adapt the company to the new volumes that we have, and that I need to do definitely. And a second one is to motivate everybody to go an extra mile, because in this turbulent time it is the time to take market share, to get even fitter compared to the competition, and that I think is one of my main tasks.